Europaparlamentariker Marit Paulsen, ditt betänkande om djurskydd ska röstas om under våren. Vad är det du har föreslagit? Först och främst en allmän djurskyddslag för hela Europa, det vill säga en gemensam basnivå, relativt hög, men som alla måste uppfylla. På den lagen bygger man då alla speciella lagar för grisar, för kor, för transporter etc. Det här har en massa tekniska fördelar om man har en sån här allmän ramlag som det heter. Det andra som är oerhört viktigt, det är att få en kontroll som fungerar. Ni ser ju debatten vi har i Sverige om att vår djurskyddsinspektion inte fungerar. Hur tror ni det ser ut på de flesta andra håll? Vi har djurtransporterna, det händer ingenting. Och jag kan ju inte fatta beslut i EU-parlamentet om eller föreslå att skärpning av den svenska kontrollen och hur det ska gå till. Men däremot att alla medlemsländer, inklusive Sverige, har en skyldighet att uppfylla de förpliktelser som den europeiska lagen ställer. Det har jag döpt då till djurens FBI. Det är klart att det är lite slarvigt och alltihop det där. Men det är kanske lätt att förstå vad jag menar då. Ja, vad menar du med djurens FBI? Jag menar att det som heter FVO på Irland, som är det kontrollorgan som EU har för att kontrollera livsmedelslagstiftningen, efterlevnaden, att de ska få så pass många resurser att de kan inspektera medlemsländerna, och framförallt att kommissionen blir tillräckligt tuff och verkligen släpar medlemslandet inför domstolen om de inte kontrollerar sin djurskyddsförordning. Tack så mycket Marit och lycka till.